Marta tillbaka i Umeå, en av sex spelare i Tyresös trupp som vunnit SM-guld med Umeå IK. Unga, orutinerade Umeå började bäst. Emily Kondrason matchens bästa chans i den 12:e minuten. Dåliga nyheter för Umeå. Anfallstalangen Lina Hurtig fick kliva av efter den här situationen. Befarad knäskada i första halvlek. En första halvlek där Umeå hade det mesta av spelet, men Tyresö tog ledningen. Madeleine Edlund krånglar in det här inlägget. 1-0 Lina Rödik Hansen strax innan paus. Andra halvlek och helt annan fart på Tyresö. Kirsten van den Ven. 2-0 rullar in enkelt i den 52:a minuten och sen rasslar det bara till. Veronica Bouquet, framspelad av Marta, kan nicka in 3-0. Och Tyresö har gott om målskyttar. Kirsten van den Ven, 4-0. Och Line Rödik Hansens jätteskott i den 66:e minuten betyder 5-0 till Tyresö. Mot ett uppgivet Umeå. Lagmaskinen Tyresö visar sin styrka. Umeås tröstmål görs av Emma Berglund. Tyresö vinner med 5-1 inför 3125 åskådare.